god morgon. Hej, Martina. Kilan. Här är Pixie. Det är tidig morgon när Martina öppnar dörren till sin bostad på 25 kvadrat. På tvn visas barnprogram, men hennes tvååriga dotter Pixie är upptagen med att springa runt i lägenhetens enda rum. Hon är en av de närmare en halv miljon barn i Sverige som lever med bara en förälder. Martina har alltid varit ensam med Pixie. Och bland annat för att trygga dotterns framtid ska hon nu skola om sig till sjuksköterska efter nästan 20 år som undersköterska. Ja, det är av ekonomiska skäl. För att så småningom liksom komma upp i en bättre lön. Och så att man kan ha lite mer pengar över och göra saker. För det är lite bättre löneutveckling när man är sjuksköterska än som undersköterska. Vill du ha din app? Ja. Förutom sin egen inkomst får Martina också underhållsstöd och barnbidrag från Försäkringskassan. Men bostadsbidrag har hon för hög inkomst för. När alla räkningar är betalda har hon cirka 3000 kronor över till annat varje månad. Det ska täcka mat, kläder, blöjor, välling och annat som de behöver. Men för att dryga ut plånboken tänker hon parallellt med heltidsstudierna till sjuksköterska jobba nattpass på sitt gamla jobb. Men ändå känner sig Martina orolig över ekonomin. Det är lite så att det får liksom inte riktigt hända någonting. Man har liksom en så himla precis budget. Ja, men när hon var typ nästan ett år, då blev hon sjuk. Hon fick öroninflammation 2 gånger på kort tid. Och hon fick, ja, i samband med det fick hon så här feberkramper, så att vi var på akuten. Och då är det lite så här, just om hon blir sjuk, då blir det liksom sjukhusbesök och det blir mediciner och... De marginalerna finns inte riktigt. Nu är det faktiskt så typ att... Allt det här som hon har nu, det har hon fått. Jacka och overall. Ja. Martina pekar på Pixies ytterkläder och berättar att hon har fått allt från kompisar. Det är mycket liksom kläder som ska köpas när man börjar på dagis och det ska vara vinter och brål. Och man ska ha dubbla uppsättningar av allting. Och jag är liksom lyckligt lottad där, för jag har fått jättemycket kläder. Nej, men av vänner som har... Hon har ärvt jättemycket, hon har fått en del från sin mormor också. Sådär. Men jag köper ganska lite kläder till mig själv. Det tycker jag kan vara faktiskt en grej, att man känner att jag skulle behöva lite nya grejer till mig själv. Det har man inte riktigt råd med. Och jag tror också, en annan sak tycker jag är att jag märker att jag kan vänta med att gå och handla. Jag kan skjuta på att gå och handla mat och sånt, för att jag tänker att om jag väntar en dag till, för då vet jag att för varje dag så kommer jag ändå närmare liksom nästa utbetalning. Hej, jag kommer från Sveriges Radio och ska träffa Ylva Yngvesson. Du ringer till hans program. Ja, tack. På sjunde våningen på Swedbanks huvudkontor i Stockholm jobbar privatekonomen Ylva Yngvesson. Hej. Välkommen. Tack. Enligt en undersökning som banken nyligen gjort är ensamstående föräldrar de senaste 15 årens förlorare. Deras ekonomi har inte hängt med i den välfärdsutveckling som andra grupper har gynnats av, berättar Ylva Yngvesson. Naturligtvis så kan man se det, att de här stöden som en ensamstående förälder har, de följer ju inte med då inkomstutveckling och prisutveckling, utan de ligger kvar i kronor och ören. Och det innebär då att ensamstående föräldern halkar efter i standardutveckling. De stöden som vi räknar med, det är ju barnbidrag och underhållsstöd i första hand, men också bostadsbidraget. Men den största anledningen till att ensamstående föräldrar har halkat efter i den ekonomiska utvecklingen är just att det bara finns en inkomst i hushållet, säger Ylva Yngvesson. Det betyder att satsningar som till exempel sänkt skatt på arbete, det så kallade jobbskatteavdraget som den nuvarande regeringen har infört, inte ger lika mycket utdelning till ensamstående som familjer med 2 vuxna. Tycker där så kommer du. Hejdå. Höginkomsttagare är den grupp som procentuellt har gynnats mest av regeringens politik så här långt, enligt Finansdepartementets egna siffror. Men finansministern Anders Borg menar att låginkomsttagarna är vinnare på längre sikt, eftersom deras politik bland annat underlättar för dem att komma in på arbetsmarknaden. Dessutom har han sagt att flera förslag i vårbudgeten ska gynna dem med lägre inkomst och kvinnor.
Men Martina hoppas på mer än så. Hon vill se riktade åtgärder för just ensamstående. Jag vill att de ska höja både barnbidraget och underhållsstödet för ensamstående. Jag tycker nog att barnbidraget skulle vara inkomstbeprövat. Det finns ju andra saker som är inkomstbeprövade. Jag menar på den här dagisavgiften. Den är inkomstbeprövad. Så då betalar man ju faktiskt mindre om man är en. Ska du verkligen på det, Pixie? Ska du gå till dagis? Så, nu får du ta dig inom vår här, Pixie. Nu ska vi gå till dagis.